Och du söker en kraftfull men prisvärd Net1 riktig antenn. Då kan den här Gya 03 vara något för dig. Häng med, ska jag berätta mer. Den här antennen heter Gya 03 och den består av två stycken antennelement. De här är färdigriktade för att då sättas upp som riktantenn för LTE 450. Och den här antennen, den har då, om du ser den rakt framifrån, så installeras antennen. Den ena antennen installeras så och den andra så. Här i ena änden så finns det då färdigvinklade fästen för att kunna montera antennen. Antennen, den har en 10 meters lågförlustkabel och i ena änden så sitter här en TNC-kontakt, vilket gör det möjligt då att ansluta den här till Net1s standardroutrar. Vi jobbar främst med SMA-kontakter och då får man använda sig av en annan typ av adapter helt enkelt. Den här antennen ger 12 dB förstärkning på 450 till 470 MHz och i paketet då så finns det då två stycken antenner. Det är ett riktigt kraftpaket för dig som söker bättre täckning där det är långt till basstationen. För mer information om Gya 03 så besök vår hemsida www.induo.com där du också hittar all teknisk information. Vill du chatta med oss så gör du det på vår hemsida eller så slår du oss en signal på 08 659 4300 så svarar vi på dina frågor så gott vi kan. Ha det gott, tack och hej!